Tjena och välkommen tillbaka till Cooler Beers YouTube-kanal. Vi har något från England idag. Det här är ju en stout. Engelsmännen är grymma på att göra stouts. Och det här är en organisk stout. Det står Organic Bottled Conditioned Beer Stoodley Stout. Little Valley är bryggeriet. Och biran heter Stoodley Stout, Rich and Roasted, 4,8%, Great Beer Runs Deep. Så en stout helt enkelt från England. Det står lite text där bakom. At Little Valley, we make beer that takes you further. Look past the scene, go beyond what's been and focus on what matters, quality, taste, character. That's what it's all about. Since we set off 2005. Så de började 2005. Ja, så står det lite grejer här. The journey. Stoodley Stout. Stout sets off with rich. Ja, jag behöver inte förklara det. För att vi ska ju testa själva. Det är vi som ska testa själva. Jag behöver inte läsa smakerna. Så vi kör igång. Kostar 23,90. En stout för 23,90. Vad har vi att jämföra med? Vi har Guinness. Det är en 4,4% där. Vi har Young's Stout. För 19,90 Young's Double Chocolate Stout. Jättebra stout. Vi har Hedemora Porter. En jättedunder porter på 5,6% för 19,90. Så den här kostar 23,90. Det är inga problem det. Det är fortfarande bra pris tycker jag. Här har ni kapsylen också. Kör vi. Fan, nu kör vi. Åh jävla skit. Jag köpte den här från när jag var förbi i Stockholm idag. Men vad i hela helvete, vad är det här? Vad i hela helvete är det här? Ja, vi kör. Den här skumkronan är inte att leka med kan jag säga. Ska hälla upp den jävligt försiktigt. Den här skumkronan var inte att leka med. Det går inte att säga så mycket om den. Ja. Ser ut som en trevlig stout det här alltså. Vilken skumkrona. Den bara fortsätter växa. Helt sjukt. Ser ut som... Ser ni? Hur den wigglar. Jiggle wiggle. Ja, det blir ganska svårt att dofta på den här. Men i alla fall. Den är inte svart. Men den är väldigt mörkbrun. Små bubblor, medelkolsyrad, högt kolsyrad. Så hel hand. Fyra fingrar. Skumkrona, vad ska jag säga. Den är helt maxad. Tjock och fint skum som ni ser. Ja, det ser trevligt ut. Jäkligt brun och kockamocka. Trevlig. Tar och doftar. Jag försöker dofta så här på skumberget. Ja, men visst, den doftar ju lite så här rostat och hel del chokladmalt. Jag undrar om de har lagt choklad i den här. Ingredienser, vatten, malted barley, oats, yeast, hops. Nej. Orange peel. Jaha. De har lagt in apelsin. Jag tänkte säga att jag kanske kände lite apelsin. Nej, det tänkte jag inte alls säga. Med lite metallisk, rostad malt, rostad kaffe och choklad. Vi dyker in. Skål allesammans. Ja, det var intressant.
jäkligt mycket kolsyra. Det är det. Det måste jag ge dem. Men jävligt törstsläckande också. 4,8%. Väldigt mycket smak i den här. Organic bottle conditioned beer. Så bottle conditioned, det betyder att det finns sediment här i botten som gör så att man kan lagra den. Ni kan ha den ett halvår, ett år, och den liksom är bottle conditioned. Det betyder att den kommer fortsätta leva. Den formar ölen, den utvecklar ölet och gör den liksom levande, och den är bra. Den liksom, piken går alltid upp liksom, den hinner inte gå ner. I alla fall fram till september 2022, säger de. Och den är organisk också. Ja. Jättemycket choklad. Jätterostad malt. Väldigt rostad malt. Jätteläskande. Det här är jätteläskande alltså. En jätteläskande stout. Väldigt rostad malt. Väldigt kaffe. Rostad malt, kaffe, beska från apelsinskal. Det känner jag faktiskt. Den här är lätt till medelfyllig. Den är inte jättefyllig. Men den är jävligt trevlig att dricka. Mycket crisp. Kan en stout vara crisp? Ja, jag tycker det. Den här är lätt till medelfyllig. Så den är relativt lätt. Och den har hög kolsyra, så det blir så här crisp. Den är så här törstsläckare, ja visst. Är en stout som är törstsläckare? Ja, det är det. Det är det, absolut. Det är stout. En stout, absolut, ja. Där kan man dricka lite då. Choklad. Lätt mild beska från apelsinskalen. Ja, den är dunder. Vad får den i betyg? En 4. Vi ger den en 4 i betyg. 4 utav 5. Den är riktigt fräsch. God, bra pris. Jag tycker om att apelsinskalen gör så att den här kavringen kommer fram, och chokladen tillsammans med bröd. Ja, den är bra. Vi kör på det. En 4 utav 5. Tack. Ha det bra. Vi ses. Hejdå.